Kan vara i två zoner. Men jag såg bara en här, än så länge. Ja, lite söderut då. Två hjälm, ljus två hjälm hade han. Och ljuddämpad konit detta. Va? Ja. Japp, ser honom. Taggad två gånger. Snyggt. Sist jag fick honom. Nej, jag fick honom. Jag tänkte låta dig ta honom, men du... Han kan ha skött ett skott.